as if den här idén är min favorit, eller hur, ni gillar den här sången. Vi måste ta den igen då, Magnus. Hörrni, Rebecka, kan ni hjälpa mig med vad jag har? Vem har tänkt att stjärnan som lyser i ditt öga? Som speglar sig i ditt öga. Vem har... Nu slår sig lite lockout här på mitt förhållet. Vem är det som mycket sjunger här? Vilka elar du kan mina sånger? Någon som kan mina sånger?